Under årens lopp har några personer från Sundsvalls undre värld, efter åtskilliga tips i samma riktning, suttit i flera förhör om Olles försvinnande. Förhör som inte lett någon vart. Men Mittnytt kan nu berätta att det finns uppgifter om ett erkännande. Våren 1999 får Rikskriminalen ett tips. En man från Sundsvall som suttit häktad i Härnösand tillsammans med en av de tidigare hörda i Olle-fallet sägs ha fått ett erkännande av sin medhäktade som han är gammal bekant med. I förtroende har en djupt ångerfull mannen berättat att han och en kamrat drogpåverkade kört omkring i centrala Sundsvall kvällen då Olle försvann. Efter ett besök på ett gatukök drar de vidare för att bara efter ett hundratal meter köra på Olle Högbom som plötsligt kliver ut i gatan. I panik slänger männen in den livlöse Olle i bakluckan och åker iväg. Han körs så småningom hit, till Armsjön, 2,5 mil söder om Sundsvall. Inrullad i hönsnät och en matta och med hjälp av sten sänks han i djupet. Allt enligt mannens berättelse. Rikskriminalens utredare sätter stor tilltro till uppgiftslämnaren som i sin tur inte finner någon anledning att betvivla erkännandet han hört. Har de här uppgifterna utretts grundligt? De har utretts grundligt. Det har de. Vi har försökt komma till botten med det här. Men har ju inte lyckats till 100% kunna fastställa om uppgifterna är riktiga eller inte. Har ni betraktat dem som trovärdiga? I det läget de kom så var de trovärdiga. Vi tog ju ganska allvarligt på det här. Eller inte ganska utan mycket allvarligt på uppgifterna.